högskolor, men jag har valt att jobba med permobilen. Vi vill att stolen ska sitta så långt fram som möjligt på permobilen. Vi vill att stolen ska gå och snurra runt så, alltså på permobilen så, och att den inte ens ska kunna resa på sig. Vi vill att den ska ha en snöplog längst fram, alltså så att den går att ta om och gå, för att man inte ska behöva gå och skotta framför. Vi vill att permobilen ska ha stora hjul där fram som är lätt att ta av. Den ska även ha små rörliga hjul där bak. Vi vill även att hjulet ska kunna höjas och sänkas så att man inte trillar i backen. Cykel. Det finns ett behov av att köra i svår terräng och kunna köra i svår terräng och så att handikappen kan vara med ut om husaktiviteter. Funktionen. Den är enkel att köra och man ska kunna ta sig fram i olika terränger. Den ska se ut ungefär som en vanlig permobil, men med stolen längst fram. Produktion. Vi vet inte direkt hur den ska produceras, men vi antar att den kan produceras i en vanlig permobilfabrik. Försäljning. Den ska kunna säljas i en vanlig permobilaffär till ett någorlunda rimligt pris. Medverkande, Oskar Davidsson, Ludvig Hellström, Fritjof Lundberg, Anton Melin. Och vi fick även hjälp av vår underbara lärare Sofie.